Men då får du först och främst berätta lite om hur läget är efter din flytt till Belgien. Läget är bra. Jag kanske hade velat spela lite mer än vad jag gjort, men det är lite olika omständigheter som gjort att jag inte gjort det. Bland annat så kom jag lite, missade 3 veckor i början på där träningen och hamnade lite efter, och sen har det gått bra för laget också, så att jag kämpar på och har tålamod. Men då är det frustrerande det att du inte får spela som du hade hoppats? Absolut, det är klart att det är så. Jag vill spela mer. Jag vill alltid, jag har kommit hit för att spela också. Så att, men jag har haft snack med tränaren också, så att jag vet vad som gäller. Det är ju lätt att många hemma undrar om man tar stenkoll på belgiska ligan. Varför får han inte spela och allsvenska skytteliga vinnaren och sådär. Vad har du att säga till dem? Nej, ingenting. De får tycka och tänka vad de vill. Det brukar ju vara så, oavsett vad man gör så har ju folk sina åsikter. Man kan ju undra. Ja, men det är väl som jag sa innan ju, för att jag missade 3 veckor av försäsongen, och det tyckte de var, det märker de liksom på de här testerna som vi gör regelbundet där, och ja, det är väl det som ska förbättras innan jag kan spela mer. Hur har det varit att komma dit, och hur vill du beskriva laget i ligan? Laget, vi spelar en lite annorlunda fotboll, 3-backslinje med 4 mittfältare och sen 3 forwards, och egentligen så är jag väl tänkt att spela på alla de 3 positionerna där framme. Så att ligan i sig är också bra, det finns många topplag, många lag som kan vinna, och intresset också är ganska stort. Det brukar vara utsålt på våra matcher, varje match. Och sen spelas det ganska bra fotboll också, så att det är en bra liga. Har det varit svårt att komma in i allt det där? Ja, det kanske lite träningssättet. Det är lite annorlunda. Jag tror den tränaren som vi har är ganska speciell. Så att det har väl varit lite annorlunda att komma in i det. Men livet utanför fotbollen så har inte varit så jättestor skillnad. Mycket pommes frites och majonnäs och våfflor. Och inte så mycket regn än i alla fall. Det har varit varmt. Det kommer. Det kommer, ja. De har sagt det. Hur ser du annars på att komma hit nu, landslaget, jämfört med då? Vad känner du bara genom att komma hit nu är skillnaden? Skillnaden är att det är en ny förbundskapten, ny röst och nytt folk. Lite utanför plan, men även lite nya spelare också om man jämför med i somras. Så att det känns som att det känns spännande. Det känns som att många ser möjligheterna nu att ta en plats. Och det känns bra. Vad tror du vi kan göra av det som är här då på kort tid? Svårt att säga på kort tid, men jag tror att man kanske inte ska ha jättestora förväntningar direkt. Men det är klart att vi vill att det ska gå bra så fort som möjligt och med start på tisdag att vi ska vinna. Men om det kanske skulle gå lite mer knackigt så tror jag, känns det som att tror att folk kommer att ha förståelse. Om man nu ser till alla spelare som har försvunnit då. Väldigt många med mycket erfarenhet som man liksom inte kan skaffa sig över en natt och sådär. Innebär det här att det här är ett väldigt försvagat landslag som du ser det? Eller är det ett landslag som kan överraska? Det får vi se. Det är ju svårt att säga nu på förhand. Men det som du säger, det är många tunga namn som har lämnat nu. Men det öppnar ju upp platsen för andra att kliva fram nu och bosätta sig liksom. Så att, men det händer ofta i många länder liksom, att det blir generationsväxling, och det får man hantera på bästa sätt. Men sen hur det kommer bli, om vi kommer överraska eller om det kommer vara tungt, det får vi se. Så som du var vid Jan Andersson från Norrköping, märker du av att det är ungefär på samma sätt som landslaget vill spela som ni gjorde i Peking? Än så länge så har det varit ganska likt, men vi har inte gått igenom allt helt och hållet. Det har varit mycket grunder och försvarsspel och så nu i början. Så att, men det mesta är sig likt, om jag säger så. Hur stor fördel kommer du ha, tror du, av att du har haft någon som tränare förut? Jag tror inte så mycket på det, för att det är ändå någonting som har hänt innan, och det viktigaste är hur det är nu. Så att det är klart att det är ju ändå positivt att han känner till mig och sådana, så han vet vad jag gör för det, men jag tror inte på det liksom, att bara för att han har haft mig innan att jag ska spela nu. Det tror jag inte. Han sa det själv, gör. Nu, och då. Exakt.